Går det? Går det inte? Kan du testa medan jag måste backa lite och se om det funkar. Jag ska bara sätta i och ta ut det tydligen. Okej. Välj vara. Jag bara sätta i och dra ut det. Avbrytet av kund står det då. Det backar igen och så kommer jag in och kör och så kör jag fram närmare dig då. Vi ser nu. Men det står ju så här avbrytet av kund stod det nu. Okej. Okej. Kör fram till bommen. Du måste hela vägen fram. Du måste fram först. Så. Händer inget. Jag trycker på den här ring upp-knappen här. Men du provar att åka där ännu längre fram då. Det är något som ska se oss liksom. Det står ju bara avbrytet av kund då. Det är ju... Jag får backa en gång till då. Nej. Det är som i Tyskland, det var ju likadant där på den här. Kör fram lite till. Jag kan inte köra fram den. Jo. Nej. Du har en sån bit kvar. Jag backar igen då. Men vi får ringa upp den där gröna knappen här. Ring upp på den gröna knappen. Kan du ta med, ställa den där inne? Och frysa ihjäl. Håll fram kort eller mobil vid kortlösa. Ja, men de kommer förbi. Jag provar med blippandet istället då. Är det här blippgrejen tror? Nej, den är nere där, men den verkar vakna. Det är en grej i framtiden. Det är skapligt kallt här ute också. Det är ingen som svarar när du cyklar. Nej. Det är en intryck till. Prova med den här då. Står det något där nu? Det står inget där. Välj vara står det, men det ska man alltså inte göra. Och då är det avbrytet av kund. Enligt bompersonalen så kan det vara så att den har frysit. Det är så kallt så att den har frysit fast. Okej. Annars är det väldigt vackert här. Solen skiner. Så här ser det ut över kanalen. Trollhättan. Trollhättan. Bedömande porten. Det känns inte som den har frusit för den. Det verkar inte vara is runt själva. Ja, typiskt. Ja, vi provar 2 olika kort här också. Men det, om man ska stå liksom framför ett kort här. Den här funkar även blickgrejen eller?
Man ska bara in snabbt ut med den gärna. Det känns inte som hans försök den där bommen. Ja, vi har hållit på en stund här. Ja, då väntar vi. Hej och välkommen till Arnstrands husbilsresor. Vi är ute och åker. Och det är så kallt. Så bommen inte ens går upp. Vi tror att den har fryst. Eller någon som vi har ringt här trodde att den hade fryst. Så nu får vi sitta här och vänta innan vi kommer in på ställplatsen. Men det ser väldigt fint ut. Här kan de ha skottat halva ställplatsen då. Ja. Det är en del snö här faktiskt. Ja, verkligen. Det blir väldigt fint att stå där. Vi får i alla fall plats några bilar här. Och sen är det ju elplatser. Inga vatten och sånt nu den här tiden då förstås, men el kan man få. Vi ska se om vi kan få komma in. Vi står lite dumt till här. Våra bil är ju lite lång och då vi sticker ut lite grann här bakom. Han kunde kolla på en kamera också så han såg att vi stod riktigt. Okej. Kan han inte bara öppna bommen? Fjärröppna då? Ja, det var fint. Men om hela den, kanske att den är... Jag får gå ut så. Så testar man den där. Ja, ni som kanske förväntar er att vi skulle komma en film ifrån mellandagarna kommer få vänta till nästa år för att vi var aldrig ute i mellandagarna. Det var nämligen så att jag blev sjuk så att vi kom aldrig iväg. Men nu är det januari. Och det är ju... Vi åker ut nu istället. Så här i 13-helgen för att vi längtade ut helt enkelt. Så hoppas vi bara att vi ska komma in på någon ställplats här nu. Oj, nu ringer telefonen. Jag tror att det var han som ringde nu. Vi får se om han kan släppa in oss. Fjärrstyrning typ. Hoppas jag. Ja, det är bra. Ja. Ja, okej. Ja, men underbart. Toppen. Tack så du ha. Hej, hej. Vad sa? De kommer öppna på distans. Och sen får vi ringa dem när vi ska ut. Okej. Så de skulle finnas där. Sen jag visste inte hur vi gör med betalningen. Vi får stå här. Ja. Vad sa du? De har Trollhätte-dialekt. Ja. Kan inte härma riktigt. Men Jo, det kan du visst det, för du låter ju lite så ibland. Få höra hur du låter ibland. Hur jag låter? Ja. Jag låter alltid så här. Nej. Riks-svensk. Nej, det gör du inte. Ja, vi måste välja mellan 5 platser har vi att välja på. Ja, det är ju... vad svårt. Mm. Men det är liksom ingen idé att du fråga mig. Utan ta den du känner blir bäst. Alltså bäst utsikt. Jag tror att alla har bäst utsikt. Jag tänker på solen. Ja. Träd. Ja, här sitter vi och väntar på en fjärrstyrning. Alltså det är någon som ska fjärröppna den här bommen. Och nu har vi suttit här en stund och ingenting har hänt. Än så länge i alla fall. Ja, vi är beredda. Jag vet inte om den har fryst, men då nu tog jag bort den isen som låg på, men den höll inte mycket.
Nu har det gått ytterligare 5 minuter och ingenting har hänt. Ska vi ringa dem då? Vänta lite. Jag tror han kommer nog hit snart. Någon ska alltså fjärröppna. Så att vi väntar ju inte på en person liksom. Ja, då står vi här istället då. Det var ju fint också, men det är ju lite konstigt. Har du fällt ner den? Ja. Okej. Då hamnar vi här då. Vi står precis vid vägen. Vid någon industri, eller det är lite lägenheter, men någon gammal industri. Ja. Nu går vi och käkar. Lite konstigt det här. Tråkigt när man ska ge vissa iväg. Liksom måste gå någonstans på vintern. Då vill man att det ska funka. Då vill man komma in på platsen. Eller hur? Så det var lite synd. Då har vi varit ute och gått lite grann här i Trollhättan. Käkat mat och så vidare. Vi fick ju inte plats här borta. Eller fick vi, men vi kom inte in på ställplatsen här borta. Så därför så står vi nu vid en väg. Det var det enda vi hittade här. För vi har ett litet ärende imorgon. Dels så ska vi in och kolla på husbilar i Trollhättan på fritidscenter. Ser ni hur nära vägen vi står? Och det ska vi göra av ett syfte. Och det syftet är för att det är kul. Vi ska inte köpa någon ny husbil. Vi ska inte köpa en ny husbil. Så ni som tror att vi ska göra det varenda gång vi tittar på husbilar, glöm det. För att vi tycker om att titta på husbilar. Men vi har ett annat ärende också. Det är därför vi är i Trollhättan.
Ja, så det var lite tråkigt att inte få komma in på den här ställplatsen. Men nu har vi fått mat i magen och ska plocka upp vår mat. Och som tur är så tog batteriet, eller inte batteriet utan den gasolen tog slut nu medan jag var borta och inte i natt. För det hade varit väldigt tråkigt att behöva gå ut och greja med det i natt. Jag tittar bort på backspegeln och ser hur Patrik håller på att sätta igång tub nummer 2. Skönt. Ja, men vi kommer sitta här nu. Vi kommer dra för gardinerna på sidan här och så kommer vi bara ha det gött ikväll. Vi står i alla fall vid kanalen. Även om det är vid en väg. Och det är en vanlig parkering. Vi hade behövt lite el men nu har vi inte det. Vi klarar oss utan. Ja. Så ska vi käka lite sen. Får ni följa med lite grann. Tänkte laga lite. Nu har vi ju käkat mat så jag tänkte att vi gör bara några såna här goda typ lite mackor. Rostade mackor med mozzarella, ost och vad heter det? Mozzarella, ost, skinka och vad heter det? Men sluta. Hur svårt ska det vara? Minnet är ju en katastrof. Jag återkommer. Basilika heter det. Det blir nog gott. Och så lite godis och lite olivolja där också. Men det glömde vi köpa. Så vi blir inte någon olivolja på. Men det blir nog gott ändå. Så nu ska jag packa upp och stoppa in i kylen. Jo, och då ska jag visa faktiskt lite grejer som vi har köpt på Amazon. Som jag tänkte att jag lägger ut i våran Amazon-butik. För det var så smarta grejer tycker vi. Dels är det en knivslip som vi ska testa med tomat. Ni vet hur det är att skära med slöa knivar i en tomat. Det går inte. Sen köpte jag en annan fiffig grej på Amazon. Och jag lägger ut det i butiken också. Så gå ut och kolla får ni se. Det är förvaringslådor. Jag kan ta och visa dem på en gång förresten. De ser ut så här. Så här ser de ut. Det är alltså lite tunnare lådor. Som man staplar på varann. Så här kan man ha ostskivor, salami, rester av vad man vill ha som rester. Och sen så kan man stapla dem på varandra på det här viset. Och det tyckte jag var så smart. Då köper man ett set med 4 stycken såna här. Nu har jag bara 3 med mig för en blev kvar hemma. Men 4 stycken såna här. Och så står de, passar jättebra i kylskåpet inne i husbilen. Sen ska jag visa den här sliparen också. Den var väldigt bra. Den gillar vi starkt. Okej. Här har jag också då lagt i rökt skinka. Jag fick inte med det på film. Jag trodde jag hade kameran på men det hade jag inte. Så 2 stycken är perfekt. Både salami och skinka. Man kan ha ostskivor, tomatskivor, gurka. Allt sånt där som blir över. Tunna, fina som man bara tjoffar in i kylen. Och så står de så fint så här. Och 4 stycken får man med i ett paket av de jag har. Som jag lägger ut i våran Instagram, eller förlåt, våran Amazon shop. Precis när du säger, tänk om det kunde komma en båt. Det är så mycket annat som kommer med. Är det långa? Ser du det? Ja, det blir blänker liksom från. Att de kan styra i det liksom. Som vi har längtat att se en båt komma i en kanal, älskling. Ja, det behöver inte vara sommar.
Det kan vara smällkalla vintern också. Anna-Karin har varit och shoppat in en ny liten grej som vi ska visa här. Eller vi ska prova den faktiskt. Vi har aldrig använt den. Här står den. Det är en liten slipkniv som man kan sätta fast med en sugpropp. Våra knivar är ibland lite slöa. Denna har legat i husbilen så jag tror den är ganska slö. Vi testar lite. Ja, inte så farligt. Ändå rätt så. När man gör så här utan att trycka så går det ju inte att komma ner i alla fall. Testa den här lilla. Den är faktiskt ganska slö. Gör ett till men jag gör absolut inte så här. Okej. Vi testar vi. Det här med. Vi provar. Ja, nu är det. Oj. Titta. Vi testar den stora kniven också. Testar först med den. Den är ganska vass faktiskt redan. Men... Och så ska den åt detta hållet. Ja. Så. Ja, nu är det. Man behöver alltså dra den några gånger. Det vill säga att man ska dra kanske 20 gånger till och med. Man ska dra den några gånger och sen är det rätt viktigt håll. att det är en pil här, att man drar åt rätt håll då. Okej. Snyggt. Men den sitter fast där. Otroligt. Jättebra. Sitter stenhårt alltså. Du kan sätta den där du vill ha den då, liksom. Så att du vill ha den. Då vill jag ha den här. Sitter den där. Ja. Så då drar man åt det här. Man får tänka att den ska åt det hållet liksom. Ja, det sitter en pil på den här. Ja, men det var ju bra. Snyggt. Den finns ju i... var finns den? Den finns i våran Amazon-shop. Ja. Det finns en länk i videobeskrivningen. Yes. Bra. Kul. Nu gör vi lite mackor. Jag kan göra det. Vi kan stoppa in mackorna i ugnen här. Yes. Ska vi göra mackor nu, ja? Ja, fast de rostas ju just nu så de är inte riktigt redo än riktigt. Men det kommer bli mackor med... Heter de något särskilt, de här mackorna, eller? Nej, det är väl mer, vad brukar man säga, att det är italienska mackor. Det var alltså till så att man rostar dem in i ugnen här. Sen har vi mozzarella och tomat heter det här. Tomat heter det, ja, men det gröna tänkte jag var, det är som oregano. Basilika. Nej, det är basilika. Färsk basilika. Sen ska man egentligen ha lite olivolja på botten av mackan. Men det har vi glömt. Och skinka ska vi också ha. Ja. Skinka ska vara på också. Och det såg ni, det är den här förpackningen. Jag blir bara mer och mer förälskad i de här förpackningarna. Så smidigt när man köper skinkpaket så behöver man liksom inte krångla med ett öppet paket i kylen. Sen man stoppar in allihopa här och då är det mycket lättare att få ut dem. Väldigt plattor också, man kan stapla flera på varandra, bara smacka in dem. Man köper ett paket liksom och då får man 4 stycken så man klarar sig med det till att börja med. Du får väldigt platta ostar dock om du ska lägga osten i dem då. Ja, men det finns ju de som äter bara ostskivor. Alltså köper bara ostskivor. Färdiga ostskivor. Såna här damer eller vad de heter. Ja, och när du har såna här hamburgerost och sånt kan du lägga också. Färdiga. Det finns massor med grejer. Överblivna tomater. Här har vi en ton. Där kan vi, om vi inte äter alla tomater så kan vi stoppa in dem här. Ja, precis. Nu kollar Anna-Karin. Mackorna börjar bli lite rostade. Det var nu det ska egentligen vara olivolja. Men eftersom vi inte har det så blir det lite smör. Då tar man först och lägger lite skinka. Det här kan man förstås göra på precis vilket sätt man vill. Jag tycker om att ha mycket skinka så det blir på 2 på varje. Lyxmackor alltså. De här är jättegoda. Så. Sen tar man en tomat. En mozzarella. En tomat. En mozzarella. Ungefär sådär.
Skivorna ska ju helst vara ganska så tunna och sen lägger man på lite... Så där kommer de se ut. Oj, oj, oj. Snyggt, va? Vilken macka, va? Sen kan man ha lite svartpeppar på också. Jag såg det som en självklarhet när jag fick frågan. Jag hoppas vi verkligen på. Då ses vi på galan imorgon. God morgon! Det är... Vad är det för dag idag? Söndag. Vi är fortfarande i Trollhättan och vi ska nu, tänkte vi, ta en liten promenad och gå längs kanalen en bit. Ja, vi har precis haft ett stort fartyg som passerade precis utanför oss. 7 meter från oss ungefär här. Det var kul att se det slussa, men jag tror inte vi hinner bort till slussarna innan det är igenom. Men vi kan gå det hållet så ser vi om vi hinner se det här. Det vore kul faktiskt. Ja, okej. Ja, nej men det är, vad är det? 10, inte 10 minus kanske nu? 9, 7 minus? Nej, en nu? Ja, enligt den, ja. Men enligt SMHI så är det ju... Ja, men så får vi lite över 2,5. 2,5 och enligt SMHI är det 7 minus. Det beror på vad termometern sitter. Men nu sätter vi på oss och tar en liten promenad, så nu kommer ni få se lite grann hur det ser ut här i Trollhättans kanal i Vinterskrud. Det är jättefint. Tyvärr inte jättefint väder just nu, men det är nog fint ändå. Här ser vi ställplatsen vi skulle ha stått på igår. Syns inte så tydligt, man ser elstolparna och sen har vi ju då kanalen här. Precis. Har vi då det här stora skeppet här som ska slussa. Lastfartyget som precis har passerat oss, passerat husbilen, ligger nu för att slussa. Spännande. Patrik håller på. Exalterad. Han är jätteexalterad som ett litet barn. Slussarna är stängda. Visst borde vi kunna gå över, eller? Är de fransmän? Vi går över vid platsen. Är de fransmän här? Ja, Så kan du andas. Sorry. Ni som har följt oss och sett att vi har varit här även sommartid. Jag ska försöka lägga upp det. Det är ett kort. Alltså man säger man ska lägga upp ett kort uppe i hörnet. Det är inte alltid man kommer ihåg det. Det är väldigt ofta man glömmer att man ska lägga upp den här bilden eller filmen. Men jag ska försöka komma ihåg det den här gången. Så ska jag ner lite. Slussarna i Trollhättan är en av Sveriges mest fascinerande ingenjörsbedrifter och en viktig del av landets industrihistoria. Trollhätte kanal, som inkluderar slussarna, förbinder Vänern med Göta älv och vidare ut i Västerhavet och möjliggör för fartyg att färdas mellan Vänerns inlandshamnar och världshaven. Slussområdet har anor från 1700-talet då de första slussarna byggdes under ledning av Baltzar von Platen, som senare även var en nyckelperson i byggandet av Göta kanal. Sedan dess har slussarna moderniserats flera gånger och den nuvarande anläggningen består av 3 olika generationer slussar. De från 1800, från 1844 och från 1916. Detta visar den tekniska utvecklingen och de förändrade behoven för sjöfarten genom tiderna. De nuvarande slussarna från 1916 är fortfarande i drift och är en imponerande syn. Med sina 4 slussbassänger klarar de att lyfta fartyg hela 32 meter upp för Trollhättefallen.
Varje år passerar omkring 3500 fartyg genom slussarna, vilket gör dem till en central del av Sveriges infrastruktur för gods- och sjöfart. Förutom sin tekniska funktion är slussarna också en populär turistattraktion. Besökare kan gå längs promenadvägarna och se de imponerande slussningarna och utforska Trollhättans rika historia på Innovatumområdet som ligger intill. Det finns också guidade turer som förklarar hur slussarna fungerar och dess betydelse genom tiderna. Just nu planeras även en ny generation slussar för att möta framtidens krav på större fartyg och modern sjöfart, vilket gör att Trollhättan även framöver kommer vara en viktig knutpunkt för sjötransporter i Sverige. Hörde du vad den skrapade i kanterna? Ja. Man ser den här tampen, ser du det repet där? Ja. Helt avsliten. Och så ser du de här reporna i lacken är ju för att de skrapar i. Man undrar varför inte, det måste ju liksom ta skada i slussen. Jag tänker att det här är en ganska ny sluss. Borde de inte ha såna här fändrar de åker förbi? Eller gummitackningar av något slag. Att besöka Trollhättans slussar är både en lektion i ingenjörskonst och en resa genom Sveriges industriella utveckling. Det är en plats där historia och modernitet möts med natursköna omgivningar och teknisk briljans som imponerar besökare från hela världen. För er som vill ha lite mer fakta kring slussarna här så kommer det här. Slussarnas längd är 88 meter. Dess bredd är 13 meter. Djupgående 5,7 meter och det är maxmåttet som fartygen som går upp där kan ha. Vattenmassan som passerar vid varje slussning är 8000 kubikmeter vatten. Och lyfthöjden är sammanlagt 32 meter upp för Trollhätteslussarna. Och då är det 4 slussar som tar oss de här 32 metrarna. De största fartygen som kan gå upp i slussarna har en lastkapacitet på 5000 ton. Och detta trots att slussarna är över 100 år gamla. Så funkar de även bra idag då. Yes, varje slussning tar cirka 30 minuter från start till slut. Och varje år passerar ungefär 3500 fartyg genom slussarna. Den gamla slussen. Vad sa du? Kommer det här vädret. Övervädret. Ja, det är vad vi har förväntat oss i januari. Här borta. Ska se om man kan peka. Ska se där någonstans. Så är den här ställplatsen vi stod i sist. Gratis ställplats. Du fick som du ville. Spännande. Det började med att vi satt i bilen och du sa så här att du väldigt gärna ville se ett lastfartyg åka förbi här. Se en båt överhuvudtaget. Jag tycker se en slussning. Ja. Ja, det är roliga. Det har varit som bygger ju en ny slussled. Det har varit häftigt att åka och kolla på när de bygger den. Det får bli någon gång. Ja. Det blir kyligt. Ja. Kan vi gå längs kanalen tillbaka, tror du? Ja, vi går så här. Det får värma lite.
Här brukar vi käka glass här uppe. Eller är det där uppe vi käkar? Vart är fiket? Har de rivit det? Här är ju glasskiosken. Ja, det är ju uppe där. Men det känns som de har... Känns som den är borta. Det var inte där. Nej, det var... Sist vi var här då gnällde vi faktiskt lite på det kaféet. Jag skäms lite över att vi gjorde det. Det var väldigt dumt. De hade faktiskt rivit det. Det är bara skorsten. Ni som vet. Det verkar som de har rivit det. Det kanske är något nytt på gång. Skäms fortfarande över att jag gnällde på ett café. Man ska aldrig gnälla på ett café. Man ska vara väldigt glad. Vilket format den är i. Så ska man vara väldigt tacksam över att människor driver caféer. Det är den här allra äldsta sluttledaren. Men det ser ut som att det är rivet faktiskt. Ni som vet. Skriv gärna en kommentar. Så vi får veta. Nu ska vi besöka det igen sen sommartid. Nu ska vi verkligen fika där igen. Ibland säger man dumma saker. Och det var dumt. Nej. Det är ursäkt igen. Ska vi packa ihop och åka hem. Vi har haft en skön kort helg här. Det är bara en natt. Vi ska iväg på lite andra ärenden här i Trollhättan. Men då behöver inte vi följa med. Utan vi säger hej då nu. Så ses vi nästa gång. Det gör vi. Ha det gott där ute. Hej då. Hej då.